Välkommen tillbaka! Hoppas verkligen att de här videorna kan hjälpa dig. Hej mina vänner! I den här videon ska vi tillsammans lära oss några av de viktigaste fraserna och orden på svenska som används mest i vardagen och inom olika områden. De är ordnade i en sammanhängande text som gör det lättare för dig att förstå och komma ihåg. Jag önskar er en trevlig och givande titt. Mitt namn är Ahmed. Jag är 35 år gammal. Jag kom till Sverige för 4 år sedan tillsammans med min familj på jakt efter en bättre framtid. Nu bor vi i Stockholm i en liten men bekväm lägenhet nära skolan och tunnelbanan. När jag träffar nya människor säger jag: Hej, jag heter Ahmed. Jag är 35 år gammal. Jag kommer från Syrien och bor nu i Sverige. Och jag brukar tillägga: Jag arbetar på ett teknikföretag. Min fru studerar svenska och min dotter går i lågstadiet. Jag tycker om att dela min berättelse med andra och att höra deras, för det hjälper mig att lära mig språket och skapa nya vänner. Min dag börjar 7:00 på morgonen. Väckarklockan ringer. Jag öppnar ögonen långsamt. Det är lite kallt, så jag sätter på värmaren. Det första jag gör är att dra upp gardinerna och titta ut på gatan. Jag ser människor som går till jobbet och snön som täcker bilarna. Jag går till köket och gör en kopp varm kaffe. Jag säger till min fru: Vill du ha kaffe med mjölk eller svart? Hon svarar leende: Kaffe med mjölk, tack. Vi sitter tillsammans vid bordet och äter frukost. Grovt bröd, svensk ost, kokta ägg och frukt. Jag säger till min dotter Leila: Har du gjort klart din läxa? Hon svarar: Ja pappa, men jag har prov idag. Jag uppmuntrar henne: Oroa dig inte, du är smart och du kommer att klara det. Innan jag lämnar huset tar jag på mig vinterkläder. En tjock kappa, handskar och halsduk. Jag säger till familjen: Hej då, vi ses ikväll. De svarar alla: Ha en bra dag, lycka till. Jag går ut och promenerar på den snötäckta gatan. Jag kommer till busshållplatsen och ser några personer som väntar. Jag säger till en man bredvid mig: God morgon, vet du när buss nummer 53 kommer? Han svarar: Om ungefär 5 minuter. Jag använder mitt busskort och går på bussen. Jag säger till chauffören: Tack så mycket. Sedan sätter jag mig vid fönstret. Ibland tar jag tunnelbanan och där hör jag utropen: Nästa station, T-centralen. Om jag inte förstår något frågar jag passageraren bredvid mig: Ursäkta, är den här stationen nära centrum? Han svarar: Ja, nästa station är centrum. Jag arbetar på ett IT-företag. När jag kommer till kontoret hälsar jag på kollegorna: God morgon allihopa. De svarar: God morgon Ahmed. Jag öppnar datorn och kollar min e-post. Jag skriver ett meddelande till min chef: Jag har avslutat rapporten. Jag ber om din granskning. 10:00 har vi möte. Jag sitter med kollegorna. Vi pratar om projektet. Jag säger: Jag tror att vi behöver en extra vecka.
Min kollega tillägger: kanske, men vi kan arbeta snabbare. Jag svarar: om vi samarbetar kan vi bli klara i tid. Ibland ringer jag en kund. Hej, jag ringer från företaget. Jag vill bekräfta mötet imorgon. Om tiden inte passar, säger jag, kan vi flytta mötet till nästa vecka? Klockan 12 går jag med kollegorna till en restaurang i närheten. Jag säger till servitören: kan jag få menyn, tack? Jag tittar i menyn och frågar: vilken är dagens specialrätt? Servitören svarar: vi har grillad lax med potatis och sallad. Jag säger: jag tar den, tack. Medan vi äter pratar vi om vädret, sport och politik. Jag säger: vintrarna i Sverige är långa, men det är vackra när snön faller. Min kollega svarar: ja, men jag saknar solen mycket. När vi är klara säger jag till servitören: maten var mycket god, tack. Efter jobbet går jag till mataffären. Jag skjuter kundvagnen och frågar personalen: ursäkta, var finns brödavdelningen? Har ni olivolja? Jag köper mjölk, bröd, frukt och några grönsaker. Vid kassan frågar jag: kan jag betala med kort? Kassören svarar: ja, självklart. Sedan säger jag: tack, ha en bra dag. På banken. Jag säger: jag vill öppna ett nytt konto. Tjänstemannen frågar: har du ID och uppehållstillstånd? Jag svarar: ja, här är de. På sjukhuset. Jag har ont i halsen och feber sedan 2 dagar. Sjuksköterskan svarar: vi gör en undersökning och bokar en tid hos läkaren. På biblioteket. Jag vill låna en bok för att lära mig svenska. Bibliotekarien: har du lånekort? Ja, här är det. På posten. Jag vill skicka ett paket utomlands. Tjänstemannen frågar: vanlig post eller express? Jag svarar: express, tack. På hotellet vid resa. Jag vill boka ett rum för 2 personer, 2 nätter. Tjänstemannen frågar: inklusive frukost? Ja, tack. På flygplatsen. Jag säger: var är gate nummer 12? Ibland: hur mycket bagage får man ta med? På kvällen kommer jag hem. Jag säger till min fru: hur var din dag i skolan? Hon svarar: jag lärde mig nya fraser. Jag leker med min dotter och frågar henne: vad gjorde du i skolan idag? Hon säger: jag ritade en fin bild och lekte med mina vänner. Idag äter vi middag med vänner. Jag säger till min vän: vill du träffas imorgon på kaféet? Han svarar: ja, vilken tid? Ja, 6:00 på kvällen passar bra. Jag tycker om att träna. 2 gånger per vecka går jag till gymmet. Jag säger till tränaren: jag vill ha ett program för att bygga muskler. Ibland spelar jag fotboll med mina vänner eller springer i parken. På helgerna går vi ofta ut på utflykt. Jag säger: låt oss gå till skogen idag, vädret är fint. Vi tar med enkel mat, smörgåsar, juice och frukt.
När jag är glad, säger jag. Jag är väldigt glad. Jag fick en befordran på jobbet. När jag är trött. Jag känner mig utmattad och behöver vila. När jag inte håller med. Förlåt, jag har en annan åsikt. Och när jag håller med. Det är ett utmärkt förslag. Jag håller med. Ibland sitter vi som familj och pratar om framtiden. Jag säger, jag vill lära mig svenska flytande. Jag drömmer om att köpa ett litet hus vid sjön. På sommaren planerar vi att resa till Göteborg. Jag säger till min dotter, om du studerar flitigt kan du bli läkare eller ingenjör. Hon svarar, jag vill bli lärare. Jag uppmuntrar henne. Det är en fin dröm och du kommer att lyckas. Innan jag somnar läser jag en bok på svenska. Jag säger till min dotter, godnatt. Hon svarar, godnatt pappa. Jag lägger mig i sängen och tänker, livet i Sverige är inte alltid lätt. Språket, vädret och de kulturella skillnaderna kan vara svåra. Men med tålamod och arbete kan man lyckas. Framtiden ligger framför mig och jag är säker på att varje ny dag bär med sig en ny möjlighet.